den här situationen har skapat en trötthet som gör att ja, det där att amen, jag ska hålla i lite till och lite till och lite till, det blir svårare och svårare. Och där tänker jag att det som egentligen är ju motsägelsefullt att säga aktiv förtröstan. Alltså förtröstan är ju egentligen någonting att, ja men släpp. Men aktiv är jag håller i någonting. Och jag tror att det handlar om den här dubbelheten i hoppet. Att hoppet å ena sidan är ändå en gåva och samtidigt också en dygd. Och det ena motsäger inte det andra. Att, och det finns dagar där jag är bättre på att öva mig i hoppet och dagar där det är lite värre. Och det är ju inte så mycket konstigare som att ja, men jag försöker dra några varv på motionscykeln på morgonen och ibland så går det bra och ibland så tycker jag det tar väldigt mycket emot. Men trots den här olyckan så upprätthåller jag fortfarande ändå att min kropp rör sig fortfarande. Så jag tänker att det behöver inte se ut likadant från dag till dag. Utan det här att jag själv odlar inte motsäger att jag också ibland är passiv och bara väntar på växten. En aspekt under pandemin var ju att testa om min teologi om hoppet håller. I vår vanliga liv utanför pandemin har vi tid och tar vi tid att odla våra relationer, att bygga upp dem och så vidare. Men när de sätts på prov som just nu, där vi kan inte utveckla dem i den vanliga, på det vanliga sättet. Visserligen har vi elektroniska hjälpmedel som just nu, men vi har inte vårt vanliga kroppskontakt och kroppsrelationer. Så vi är inskränkta. Och då kommer frågan upp, är vi förberett också för radikalt hopp? Med andra ord, kan vi hoppas tack vare den erfarenhetshorisont som vi har odlat under åren? Så med en gång sätts jag på prov. Precis som för Jesus i Getsemane när lärjungarna somnade och var inte tillstädes. Vad är de relationer som är kvar när relationerna är inte kvar? Så det är den situation som vi upplever i pandemin. Och vad betyder det i relation till skapelsen, som Antje redan sagt, när skapelsen blir farligt med en gång? Visar sina undersidor. Så hopp sätts på prov just nu. Och det är intressant hur vi består denna prov. Jag tror vad pandemin kanske lär oss alla, oavsett kristen eller inte, är att vi måste kultivera hopp också i de normala tider. Så att vi är rustade för de tider när normaliteten är borta. Jag tyckte det var intressant att upptäcka i mig själv och innan pandemin kom, hade jag alltid sett fram emot att börja dagen med tysthet och bön. Sedan pandemin kom fruktar jag tystheten och bön på morgonen. För det är en annan situation. Innan var det underbart att kunna fly från dagens kommande geschäftighet alltså, och alla intryck och så. Men nu är det någonting annat att vara tyst. För allt är ju tystare, allt är stillare, allt är mer avspänt. Nu kan tystheten under pandemin bli till hot. Men då är det viktigt att vara otålig i hopp och konfronteras med den egna relationen i den nya ansträngande tystheten. Att det inte bara är en lättnad, men nu är det besvärligt att lyssna på ett annat sätt.